20 mars 2015. Evergreen Solutions reningsverk. Går ifrån den byttan till den här byttan till vår trekammarbrunn. Nu vi ser. Vattnet från bingen går ut här. Nästan fast materia. Snackar vi slamflykt. Det kommer där. Det är alltså kammar 1. Nästa kammare här. Som ska vara då lite renare. Vi har den nästan kompakt här också. Kanske något lite softare. Och här har vi då det som går ut i avloppet. Här är det ju något. Ja, det är bättre. Men snackar vi slamflykt eller slamflykt? Jag var glad att kommuninspektören inte såg det här när han gav sin välsignelse. Det är nu 8, kanske 9 månader sedan som vi tömde den. Då tömde vi hela trekammarbrunnen samt själva aggregatet. Vi pumpade ur rubbet. Jag har gjort ett sånt här sedimenttest för ungefär 30 minuter sedan. Det ser ut som så. Och det är ju inte till närmelsevis dags, om man säger så. Det här är jävligt oroväckande. Alltså det är inte mer än 8-9 månader sedan vi tömde alltihopa. Och naturligtvis fyllde på med vatten igen. Inte här då, men i den här. Jag minns inte vad den heter nu. Den där mattan har jag lagt där bara för att stumma de vibrationer. Den låter väldigt. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Dyrt, krångligt. Stön, jag stoppar där.